Tjallsammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar sett på titeln så är det dags för AIK mot SM-guld. Och i dagens episod är det alltså dags för en till hemmamatch, och det är mot formstarka Häcken som vann senaste matchen hemma mot BP med 6-0. Sen borta mot Sundsvall 0-2, och sen var det en Djurgårdsvinst hemmaplan, och då vann de med 5-0. Så de har presterat väldigt bra på sistone, och jag hoppas att den trenden förstörs nu. Dock så har vi 7 raka vinster, så en 8:e skulle inte sitta helt fel. Och det är derby imorgon för Hammarby, så jag tror att det kommer bli en ganska jobbig match för Hammarby då. Och förhoppningsvis så får Djurgården med sig minst ett kryss, så vi drar ifrån lite om vi skulle vinna idag. Men det är fortfarande en väldigt tuff match vi har framför oss, så vi får fokusera mer på Bayern efter matchen. Men som sagt, Häcken är riktigt formstarka nu och har en skytteliga kung som är Paulinho, har gjort 14 mål och är hur bra som helst. Vet inte hur han kan vara kvar alls svenskan eftersom han har varit bra varje år liksom. Men han är tydligen kvar och gör jävligt bra, 14 mål liksom. Dock så är vi på hemmaplan, så vi borde ju lyckas vinna den här och sådär. Men det kommer bli en riktigt tuff match, och det tror jag också det kommer bli resultatmässigt också. Så yes, startelvan ser ut på följande vis. Att vi har samma startelva som förra matchen. Vi har Linnér, vi har Pertan, Milosevic, Jansson. Sen har vi Olsson, Adu, Larsson, Rashidi istället för Lindqvist som är på bänken. Sen har vi Sundgren, tror jag. Jag tror det är Sundgren. Ja, ni ser på skärmen nu. Men Sundgren är i alla fall. Och Henok och Elinossi. Det här tycker jag nästan är Elinossis sista chans som forward. Om han inte gör mål nu eller inte bidrar väldigt bra. Alltså får assist och så här. Om han inte skapar mycket målchanser och om han inte gör mål idag, så kommer jag bli väldigt besviken. Och jag hoppas i alla fall Stefanelli får en chans någon gång. Dock så är det Norrköping nästa match, så det är kanske lite en dålig match att sätta in Stefanelli när man har spelat med Elinossi mycket nu och han vet exakt vad han ska göra, lalala. Men Elinossi måste sätta sina lägen nu och sådär, men han är väldigt bra spelfördelare, så förhoppningsvis om han kan vara det, så ser han absolut att han kan spela en startplats. Men Stefanelli vill också se, så förhoppningsvis lägger vi in han i matchen beroende på hur det ser ut. Men jag hoppas vi lägger in han om vi leder med 2-0 eller om det står 0-0, jag vet fan. Men det är samma startöva som vi har kört nu 2-3 matcher i rad och sådär. Lindqvist vet inte riktigt vad. Jag tror inte han är skadad. Han är mer att Rashidi fick ju man of the match förra matchen och har gjort det jävligt bra. Jag tror vi inte vill peta han liksom. Ja, Lindqvist är bättre defensivt, men Rashidi tycker jag, han gjorde det jävligt bra förra matchen, så jag ser absolut inget negativt med att köra han i denna match också. Så ja. Men som jag sa där, så tror jag den här matchen kommer bli riktigt jäkla spännande och nervös, för att Häcken är formstarka nu. Det är vi också, som sagt, 7 raka. Inte jättebra motståndare har vi mött, men fortfarande 7 raka vinster och de spelar riktigt bra, gör mycket mål. Så vi har svenskans bästa backlinje, så vi borde nog klara av lite. Men jag tror hon kommer göra minst ett mål, så jag kommer säga att det blir 2-1 den här matchen. För att det kommer bli det, för att det blir det. Nej, men det står mellan 3-1 och 2-1 och lite 2-0, men jag tror fortfarande att de kommer göra ett mål. Så jag kommer säga 2-1, för att 3-1 har inte funkat för mig. Så jag kommer säga 2-1 till AIK den här matchen. Då kommer jag säga att Henok gör mål, för han har gjort mål i 3-4 raka allsvenska matcher. Så han gör det jävligt bra just nu och är formstark på hösten som han alltid har varit, men gör det mycket bra nu. Så han tror jag kommer göra ett mål. Sen hoppas jag och tror att Elinossi kommer göra mål idag, så jag kommer säga Elinossi Goitom 2-1. Och de andra resultat hittar ni nere i beskrivningen, så kolla där helt enkelt, så hittar ni dem. Och tabellen ser ut på följande vis, att pappa leder med 37 poäng, jag har 35. Sen vet jag inte riktigt hur det ser ut längre ner där, men jag vet i alla fall tabellställningen. Farfar är 3a, ni subs är 4, Erik 5a, Oscar 6a. Tror det är så poängen ser ni bredvid mig ändå. Så pappa drog ifrån lite förra matchen, men nu ska vi se helt enkelt. Jag tror han också kommer ta typ 2-1 eller 2-0. Så vi kanske inte kommer dra från den här gången, men det kommer vi göra. Vi kommer vinna den här, det är enkelt. Nej, men jag är riktigt nervös inför den här matchen, och jag ska gå på den med min kompis Erik, som jag gjorde förra matchen också. Han är skön och ja, skön var fel ordval. Ja, men jag ska gå med Erik i alla fall. Vi ska sitta på familjeläktaren och där vi brukar sitta. Och om ni ser mig gå fram, nu kommer den här videon ut efter, men om ni ser mig i framtiden, kom bara fram liksom och lägg gärna ute på Insta sen som en kille gjorde här. Och jag blev lite glad när jag ser sånt, liksom taggad i såna bilder, så det är otroligt kul att se. Men yes, om ni ser mig, bara gå fram liksom. Men ja, för inte det här introt ska bli allt för långt, så tippar vi till nästa scen. Ska möta upp Erik typ om 10 minuter. Jag måste typ dra nu, vi ska träffa Animal. Och lite stress nu egentligen. Men jag tar det lugnt, jag är tidsoptimist, så det är så där. Oh!
Okej, jag vet inte vad som händer nu, men vi gjorde en straff med Larsson. Så vi får ta en omstraff, vi missar den och nu ska Goitom skjuta. Fan också, vad händer nu? Kom igen nu! Okej, första halvlek är slut och vi leder med 3-0 och bland det bästa halvlek jag har sett faktiskt. Spelar jävligt bra och Häcken har ingenting, de har en frispark liksom som inte ens går på mål, de har inget skott. Vi äger matchen, tar bollen från dem, deras planhalva och fan, vi är så jävla grymma just nu. Och sen finns det en straff man kan klaga på, men jag tycker domaren gör helt rätt. Skriv vad ni tycker ner i kommentarerna. Men nu går vi in i andra halvlek och kör över dem med, vad tror du blir slutet? Jag vill hålla mig till 3-0, men jag tror det kommer bli 7-1. Faktiskt 7-1? Ja. Jag tror det blir 4-1 till slut. Vi gör ett mål, sen kommer de göra något vid slutet. Paulinho säkert. Så ja, 2-1 sket sig, men ja, spelar jävligt bra just nu. Och jag glädjer att det var Mala i. Okej då, nu är alltså tillbaka från matchen och den här matchen var lite enklare än vad jag skulle förutspå från början. Jag trodde det skulle bli 2-1 som sagt, och jag satte båda mina målskyttar, eller de två gjorde mål. Jag får i alla fall 2 poäng från den här matchen, men fortfarande, jag trodde det här skulle bli mycket en svårare match, vilket det kanske blev i andra halvlek då de satte lite press, men det är klart det ska vara så när vi leder med 3-0 efter paus liksom. Första halvlek, som jag sa där vid mitten av videon den någon gång när det var halvtid, så sa jag ju att de inte har någonting, vi har hela matchen, vilket vi också hade. De hade en frispark och den gick liksom ut till en inspark, så det, alltså vi var överlägsna första halvan i halv. De kunde lika gärna göra typ 2 mål till liksom. Vi var så jävla bra och 3-0 är ganska underkänt om jag ska vara ärlig. Men vi gör 3-0, vilket är godkänt om man. Jag sa precis av underkänt, så nu är det godkänt. Men det är bra 3-0 i paus i alla fall, det tycker väl alla. Tänker vi prata lite om första halvlek nu, så går vi vidare till andra. Men det händer inte jättemycket i andra, så vi snackar lite mer om det sen. Men vi börjar med första nu. Första halvlek, det gör vi dominera som sagt. Och vi har ett riktigt farligt läge med Henok Goitom när Olsson passar. Sen går det en stolpe, sen är typ en fjärdedel av bollen inte inne. Och Abrahamsson hinner ta den och slipper 1-0. Tidigt. Och sen får vi en frispark där, ganska solklar frispark, putt på ryggen på Tarik. Och sen kliver Sebastian Larsson fram, jag är modig och bara dra på den på mål liksom. Jag skulle aldrig våga göra det, jag skulle passa att ha gjort inlägg eller något. Men han drar på liksom, och fan vad snyggt det. Ja, men han gör ett riktigt bra mål i alla fall, och hans första mål i Allsvenskan, och jag för AIK helt enkelt. Så frisparksmål var det vi förväntade oss höra av honom också, så nice. Till jävligt bra pass från Sebastian Larsson, bara en touch rakt igenom backlinjen och Goitom springer på den. Och Abrahamsson fäller han, ganska solklart straff om jag ska vara ärlig. Sen så kliver Sebastian Larsson fram och jag filmade det här, och sen missar han straffen efter Abrahamsson räddar. Men sen blev det tydligen en omstraff, vilket många icke-gnagare har klagat på som jag såg på Twitter. Men jag kommer komma till det strax. Och sen får de köra omstraffen och då sätter Henok den i vänster, målvaktens höger. Men vi ska snacka lite om själva situationen då vi får slå om straffen, tycker jag att den är ganska solklar. För Häckenspelaren, i det här fallet Paulinho, var otroligt. Han var typ 3 meter läst jag någonstans. Eller ja, kanske 3 meter tror jag inte han var riktigt, men någon meter in. Och det var också lite AIK-spelare som sprang in, och då ska den slås om i min mening. Det hände, jag såg en match på YouTube, då Zlatans sista match, då han gjorde typ 3 straffar eller något. Och så här, och de fick slå om för att Cavani sprang in liksom. Det blir så här, det är straff i mina, eller omstraff i mina ögon. Även om han skulle satt den, så skulle det vara omstraff. Så det är liksom inget att gnälla på, tycker jag. De som gör det är som sagt folk som inte hejar på AIK, vilket är förståeligt. Men så här, jämför man det där med liksom straffen Bayern får och så här, och så ser man så här SVFF hjärta AIK liksom. Jag blir så här, varför liksom? Bara får vi få en straff och vi får slå om en straff liksom. Om vi skulle satt den, det skulle vara samma situation där liksom. Så blir lite så här fundersam liksom. Men så kan man säga om allt liksom. Det är många Djurgårdare och Bayern som blir arga. Men Djurgården är skit, Bayern får straff när de inte ska ha det. Så jag vet inte, vi har aldrig tur med domaren och
den här matchen hade vi tydligen det, men det är inte tur i mina ögon heller. Ni får gärna kommentera vad ni tycker, men jag tycker att det är såklart att vi ska slå om den också ännu en gång. Även om Sebastian Larsson skulle satt den, så skulle vi vara tvungna att slå om den i alla fall. Så det är liksom, spelar ingen roll i det läget. Men det leder vi alltså med 2-0, vilket är en otroligt skön ledning. Och jag trodde att vi skulle hålla det till paus, men vi väljer istället att göra ett till väldigt bra mål där Sebastian Larsson passar fram en riktigt fin boll till Tarkel Enossi, som äntligen får göra sitt mål. Det är ett väldigt lång väntan, och det var det jag också trodde han skulle göra den här matchen. Ett mål skulle han göra, och det gjorde han också, vilket är jävligt nice. Men riktigt fint mål, 3-0 i paus. Sen kommer vi till andra halvlek där, och jag vet inte vad jag ska säga där. De får, det är hemåtpass från AIKs sida, det kan jag ärligt säga att det är. Och de får en indirekt frispark, tror jag det heter. Det betyder att man får slå den typ i straffområdet, liksom i mitten av straffområdet. Det är typ som en straff, fast det är en frispark, så alla spelare får vara där liksom täcka. Och sen var det så att det blev otroligt mycket tjafs där efter den där situationen, men de får alltså slå den där, och Pärtan räddar då den, och då får de slå om den. Och då kan man lika gärna klaga på domaren där också, eftersom han slår om den. Jag tycker, alltså det, jag vet inte, jag har inte sett situationen igen, men de visar den på storskärmen, och då ser man, alltså grejen med att om de skulle få slå om den, då måste Pärtan liksom ha sprungit ut och täckt den. Men jag, enligt mig så står han där liksom, och när han skjuter går han fram och täcker. Men det spelar ändå ingen roll, för de får slå om den, men de missar i alla fall. Och det där är ett läge man bara ska bara sätta det där i mina ögon. Och jag vet inte om Marcus skulle gjort det, men man måste sätta dem där om... Om man vill göra mål liksom mot AIK. Nej, men det var typ det intressanta. Sen bara höll vi i bollen och bara spelade vårt spel liksom. Vi förtjänar lugnt att vinna den här matchen. Kanske med lite mer siffror om man ser från första halvlek. Men andra, det är klart att de får övertaget, eftersom vi bara vill hålla defensiven. Och Oskar Linnér, alltså, han fick inte jättemycket att göra. Första halvlek gjorde han inte ett skit, men han gjorde två fina räddningar. Han har fått mycket bud och så här också från allsvenska klubbar. Nu hoppas jag inte. Från italienska klubbar och så här. Så han tackar nej liksom. Det är samma sak. Orson och Milosevic, liksom sådana här spelare man behöver få vinna SM-guld, och de väljer att stanna för de märker att det här är liksom, det här är året vi kommer vinna liksom. Jag känner så nu att det är derby imorgon för Bayern också, så alltså det känns jävligt bra inför de sista 10 matcherna nu, och vi har spelat 2/3 av säsongen, har 48 poäng, och alltså vem ska slå oss helt seriöst alltså. Men en av de intressantaste matcherna jag sett det här året från AIKs sida, och första halvlek är riktigt jävla bra. Den slår nästan AIK Elfsborg som jag var på också, när vi ledde med 4-0 i paus. Men då liksom, de målen var också jävligt snygga och vi hade övertaget, men då hade också Elfsborg massa chanser. Så den här matchen är ju, eller den här halvveken är ju mycket bättre. Så det här är typ den bästa halvveken jag någonsin har sett AIK göra. Och fan vad bra vi är just nu, alltså. Helt sjukt. Sen satt också Erik sitt resultat, satte också 2 målskyttar. Så han får alltså 6 poäng från den här matchen, vilket är ganska imponerande. För Erik har inte haft en jättebra tippningssida liksom. Men nu klättrar han lite, går om subsen. Jag tror inte han går om farfar, men det kanske han gör. Men han är 2-0 och jag vet inte. Men tabellen ser alltså ut så här, som ni ser bredvid mig nu. Och jag tror jag hämtar in 1 poäng på pappa i alla fall, vilket är helt okej. Okay. Men ja, tabellen ser ni bredvid mig nu. Och ja, jag tänker inte snacka så mycket om andra lag, för det har inte spelat så mycket matcher. Norrköping kryssade igår mot Trelleborg, så Norrköping är borta ur guldstriden skulle jag ändå vilja säga. På tal om Norrköping har vi dem nästa match. Den, förhoppningsvis, jag fyller åren 14, har önskat mig en resa till Norrköping för att se den matchen. Så förhoppningsvis så gör vi det, åker vi dit helt enkelt. Och jag tror jag ändå kommer skaffa, även om jag inte får det i present liksom. Men jag fyller år 14 för er som undrar, så lägg det på minnet. Det kommer också en FIFA-turnering som vi hade för 2 år sedan och förra året, så hoppas ni gillar det. Sen får ni också kommentera lite videoförslag nu, för nästa match är den 16, alltså om 16 dagar. Så det är ganska långt kvar till nästa match, så därför måste jag ha lite videoidéer nu för att lägga upp. Jag tänker inte vänta 16 av dagar liksom. Det kommer ta alldeles för lång tid. Och jag har inte varit jätteaktiv nu, men det kommer förhoppningsvis bli bättre. Nu känner jag att jag börjar bli lite förkyld, kanske går över till sjuk, så jag vet inte riktigt hur jag kommer må imorgon liksom. Men jag hoppas i alla fall att jag är frisk och kommer kunna göra videos, kommer kunna redigera. Så kommer åtminstone 2 videos för nästa vecka. Hoppas verkligen det skulle vara otroligt nice. Och kommentera lite i förslag, så blir nice helt enkelt. Men ja, det var allt för den här videon i alla fall. Och ja, vi leder serien. Fan, det är derby imorgon också. Det är ännu roligare match, helt ärligt alltså. Det är typ den bästa matchen på året. Nu när Djurgården är som sämst och Bayern är jävligt bra, så det kanske inte blir en jättebra derby. Men derby. Kom igen Djurgården, forsa Djurgården för fan. Nej, men vi håller stenhåll på Djurgården nu imorgon. Så om Djurgården vinner den, så ser det otroligt bra ut. 5 poäng mer än Bayern just nu, en match mer spelad. Men vi får se hur det går imorgon. Tack för att ni kollade på den här videon. Gillar den om ni gillar den, prenumerera på mig, så menar mig så för något bra. Så hörs vi alltså i nästa video. Ha det bra allesammans. Hej då.